Blanda. Chips med varmkorvssmak. Hej! I vår förra video så frågade vi er vad ni vill se på vår kanal. Och det var jättemånga som skrev olika saker. Men kung fu! Ja, kung fu. Ja, kanske det. Oj. Hörru du! Det var flera av er som ville se challenge. Yes. Och vi har ju gjort gummy versus real food på den här kanalen förut. Men eftersom vi är i Portugal så har vi märkt att det finns väldigt mycket spännande chipsmaker. Så idag så gör vi... kung fu! Nej, inte igen. Vi gör chips versus real food! Är ni taggade? Ja! Ska vi köra igång? Ja! Okej. Okay. Ja! Chips med ketchup smak eller ketchup? Varsågoda. Harry, ska vi köra blanda? Okej. Blanda. Ska vi köra? 1, 2, 3. Ketchup? Ketchup chips? Ja, det är chips med ketchup smak eller ketchup. Okej. Smakar de ketchup? Lite. Man kanske ska doppa dem i ketchup. Det smakar bara lite bättre. Får jag smaka? Mm. De är jättegoda! Jag får inte från någon annans tallrik. Okej, nästa. Ja, nästa. Chips med smak av lufttorkad skinka eller lufttorkad skinka. Jag vill inte blanda. Nej, Harry. Nej, jag vill inte heller blanda. 1, 2, 3. Skinka. Skinkchips. What? Alltså. Oh. Oh my god. Testa. Nästa chips. Smaka, var skinkan god? Nej. Usch. Det här var ju ingen riktig hit alltså. Men hörni, en annan grej. En challenge måste ju ha en vinnare. Mm. Och jag vet inte riktigt hur vi ska betygsätta det här. Alltså vi kan ju göra att typ den som får mest snacks vinner. Eller så kan vi låta tittarna bestämma. Ja, vad tycker du? Mest snacks. Men då kommer ju du vinna. Men hur vet du det? Vi har ju massor av mer. Ja, det har vi faktiskt. Vi har många kvar. Vi kan göra så att om ni har några idéer så kan ni ju kommentera dem nedanför. Eller om det är så att ni känner att ni tycker att någon vann så kan ni ju kommentera. Jag kommenterar nedanför. Men ni måste ju vänta med att kommentera tills ni har sett allt. Ja. Smurf. Chips med smak av paprika eller paprika? Och
Eftersom det är lite rött paprikapulver med här på bilden på förpackningen, så har vi lite paprikapulver på paprikan också. Varsågoda. Nej, Harry, tjuvkika inte. Jag luktar. Jag vill byta. Jag vill inte byta. Okej. Ett, två, tre. Jag visste det. Paprika. Med något på. Vad är det där? Något. Usch. Med det här. Paprika med något på. Testa då. Mm. Okej. Ett, två, tre. De var helt okej. Testa min. Okej. Jag hatar också paprika. Chips med smak av pizza double pepperoni. Eller pizza double pepperoni. Oj. Varsågoda. Tackar, tackar. Jag vill inte byta. Det här luktar som något gott. Blandare, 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 blandare. Sluta lukta! Åh, jag minns inte vad det luktar. Men ska vi köra blanda? Nej. Blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Nej. Blanda, blanda. Oh, okej då. Ett, två, tre. Pizza! Pizza! Vänta, det här måste vara pizzachips då. Pizza, okay. Pizza. Ska vi äta? Pizza, pizza. Ett. Två, tre. Mm, de var rätt goda, men de smakar inte pizza. Chips med smak av majs eller majs? Favoritpizza. Ja, den heter pepperoni pizza. Åh, så god. Double pepperoni pizza. Mm. Men det här är någonting annat. Ett, två, tre. Mono. Vad majs. Är det här? Chips. Majs. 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 Mm. De är så goda. De smakar så som majs. Nej. Okej. Mm. Gillar du majs? De smakar som små majsisar. I love majs. Alltså de här chipsen är så gulliga. Alltså det är mina nya favoritchips. Vad bra. Är de goda alltså? Mm. Härligt. Har ni någon koll på vem som har fått flest chips? Ja. Det är du. Jag tror att det är Harry. Ja. Och nu när vi är halvvägs i vår challenge så tänkte jag att vi skulle ta en dagens fråga. Ja. Var vill ni bo när ni blir gamla? Eller inte gamla, när ni blir stora? Tokyo i Japan. Mhm. I ett höghus. Oj, då måste vi flytta till Tokyo allihopa. Eller bara Harry. Mm. Jag tror att jag helst, eller jag skulle vilja bo lite typ överallt, liksom i olika perioder. Jag vill inte ha någon så här fast bostad. Jag vill liksom kunna liksom, om ni fattar vad jag menar. Du vill kunna resa runt och upptäcka världen? Ja. Okej. Okay. Ska vi köra nästa? Ja. Ja. Okej. Okay. Nej.
hallå. Vad gör du? Jag gjorde också det. Chips med varmkorvssmak. Eller? Varmkorv. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Sådär. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Okej. Ett, två, tre. Jojt! I'm a bro liar. Garv. Korvchips. Okej. De är jättegoda. Kallkorv. Ja, alltså tyvärr har korven hunnit bli kall. Hoppas det inte gör någonting. Och det är bara senap på den. Och det är för att det var bara senap på korven, på förpackningen, på, ja, för chipsen. De här var jättegoda. Det här är chips jag absolut skulle köpa. Chips med smak av gräddfil och svartpeppar. Eller gräddfil med svartpeppar. Sådär. Du måste skalla. Är ni redo? Ja. Ja, vi är redo. Varsågoda. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Blanda. Okej, ett, två, tre. Voilà. Vad var det där som flög där? Jaha. Jag råkar liksom... Alltså, vad är det där? Jag vet inte. Typ gräddfil och någonting. Gräddfil och peppar tror jag. Inte så värst faktiskt. Testa. Jo. Inget av de här skulle jag köpa. Aldrig. I hemskt. Jag skulle köpa den och den. Och det båda var jättebra. På riktigt? Mm. Okej. Okay. Nästa chips. Stora ostbågar. Eller en stor ost. Galen i ost. Jag gillar såna här i alla fall. De här är väldigt klassiska. Jo. De här med osten där. Är de tråkiga? De är jättegoda. Får jag smaka? De smakar som vanliga ostbågar. Tröstan. Jäklar vad stor bit du tar. Jag har fått kramp i tänderna. Måste spotta ut. Nej, jag bara skojar.
Nu har ni nästan ätit middag, verkar det som. Ja. Det ser ut som ni börjar bli mätta. De där tuggorna var ju inte små alltså. Och nu är det bara ett chips kvar. Ska vi köra? Ja. Okay. Moment of truth. Det låter som en sån Thor-film. Det är så cool. Chips med smak av röd chili. Eller röd chili. La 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 la. Alltså jag trodde att ni blev så här när vi testade godis, men det verkar vara själva challenge. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Blanda, blanda, blanda. Ett, två, tre. Jag nej, nej. Alltså, jag vägrar. Vadå? Det jag har testat bara de här chipsen förut. Som du kan det! Ja visst, vi gör det tillsammans. Nej. Okej. Ett. Men Harry då? Nej, jag äter min egna. Jag äter ju chips. Hur är läget, Harry? Jag har ont. Det här gör jag aldrig om. Det där var så hemskt. Det där var väldigt starkt. Och jag tror att jag tappade räkningen lite grann på vem som har fått mest chips. Min andedräkt är fortfarande varm. Ja. Det är som att ögonfransarna bara krullar ihop sig som små rullgardiner. Jag tycker att jag har vunnit, för jag åt den där. Och jag har bjudit mest på mig själv idag. Jaså. Jag tycker att tittarna ska få avgöra vem som vann. Vad tycker du, Ari? Tittarna jag jobbar. Alla blev lite spak av den här starka avslutningen. Ska vi... Nej men hörru, jag vill inte ha mer. Nej, bort. Ska vi säga tack för idag? Ja. Tack för att du har tittat på den här videon! Hej då! Herregud. Okej, hej då. Hej då!